Chip och välkomna till M. Idag är det ju internationella pi-dagen, 14 mars. 14 är tredje, pi är 3,14 för er som inte kan er gymnasiematte. Och vad passade väl rätt bra då att vi firar med några av våra kunder och äter hallonpaj. Dessutom så har vi en stor överraskning till er idag. Vi har ju en ny hallonpaj här. Ska du ta och visa den, Jonas? Ja. Där har vi den. Där har vi hallonpajen som vi bjuder på idag. Många som är här och äter med oss. Ska vi ta och titta på riktigt här kanske? Ja. Det är ju jättespännande för Pi Foundation har ju sagt att det inte skulle komma någon ny paj i år. Vilket det nu har gjort. En jätterolig överraskning med andra ord. Mm. Vi ska testa pajen lite grann här. Och så om ni har några frågor eller undrar någonting så skriv dem som kommentar till videon. Så ska vi se om vi kan svara på frågorna. Och vi har lagt upp den på morgonen här så att den går att beställa redan. Och det har redan börjat säljas massor med Raspberry Pi 3 modell B+. Ska vi ta fram en kartong och jämföra? Ja. Så ser den nya ut. Och så ser den gamla ut. De har varit smarta och gjort kartongen mindre, vilket vi är tacksamma för på M. För den är mycket, mycket lättare att packa. Kan vi skicka som brev på ett enklare sätt. Men pajens formfaktor är fortfarande samma, så de flesta lådor passar fortfarande. Mm. Förutom Flurk Case. Mm. Varför då? Den har en liten värmeavledningspad som är lite för tjock. Så förhoppningsvis går det att lösa genom att ha en ny sån kudde bara. Ja. Så att ni som har Flurk Case, köp inte Raspberry Pi 3 modell B+ och förvänta er att det ska funka i lådan, för det gör det inte. Annars vet jag inga andra tillbehör som inte funkar. Mm, ska vi göra så här? Vi kan titta på... Jämföra en gammal Pi med en ny Pi. Vi ser. Här har vi nya B+ av Raspberry Pi 3. De har en helt annan processor som är snabbare. Samma processor fast med högre klockning. Sen sant. Har de en värmeavledningsplatta som gör att värmen leds bort effektivare. Och det gör att man kan ha en högre klockhastighet. Ja. Ungefär hur mycket högre är? 200 MHz högre klockfrekvensen. Ja. Men sen arbetar den även effektivare i och med att den bättre leder bort värmen, så att den faktiska hastighetsskillnaden kan vara högre. Mm. Sen har vi ett chip här med en Raspberry Pi-logga på. Det bör ju vara nätverks trådlösa nätverket. För där sitter ju precis där antennen på den gamla. Mm. Så vad är det som är nytt vad gäller wifi då? 802.11ac, det vill säga bland annat 5 GHz nätverk nu då, som är betydligt snabbare än det varit tidigare. Även på 2,4 GHz frekvensen är det lite högre hastighet än det var på 3B. Ja. Men den stora skillnaden måste ju vara 5 GHz. Ja. Sen har de även bytt till ett gigabit nätverkskort för Ethernet, så även om det fortfarande går över USB 2 så är hastigheten betydligt högre än tidigare. Och man kan få en throughput som det kallas på 300 megabit. Och vad kunde man få ungefär på den gamla? Det har jag inte i huvudet, men jag skulle gissa på kanske en tredjedel. Ja. Jag tror det är ännu kort, mindre faktiskt. Ja, från det var 100 megabit. Så att mellan 50 och 100 megabit tidigare och nu 300 megabit. Det är avsevärt mycket snabbare. Sen har vi ju några roliga pinnar här. Vet du vad de är till för? Mm. Det är en PoE-kontakt. Så att Raspberry Pi Foundation kommer släppa ett påbyggnadskort sen. Som i princip bryggar den här kontakten med GPIO:n. Så att man kommer kunna koppla in Power over Ethernet. Direkt i vanliga nätverksporten. Precis.
Och varför vill man göra det? Ja, USB-kablar brukar vara ganska korta, så det kan vara bökigt att få spänningsmatning överallt. Men har man en lång nätverkskabel så är det bara att plugga in. Så. Mm. Men vi vet ingenting mer om när den kommer att komma, va? Nej. Så att det hade blivit spännande tillbehör som vi självklart kommer att ta in. Vi har fått en fråga från Facebook här. Är det PoE eller är det PoE Plus? Det vet vi inte. Sannolikt så är det ju PoE. Vi kan ingen... Repetera frågan om den inte hördes. Ja. Är det PoE eller PoE Plus? Det vet vi tyvärr inte. Sannolikt PoE. Vi har inte sett Plus figurera någonstans i informationen i alla fall. Nej. Men när kilden väl släpps så kommer vi såklart lägga upp all information vi bara har om den. Är det något mer vi kan se rent fysiskt? Snabbare processor och snabbare nätverk var den största skillnaden. Det är samma GPU som tidigare. Ja, mycket är så likt. Strömhanteringen ska vara något förbättrad. Vi har inte hunnit testa det, men det kommer lite senare. Ja. Lika mycket minne? Ja, samma RAM minne. Ja. Vi har haft den här i lagret några dagar, men det är först idag som Raspberry Pi Foundation har släppt firmware så att vi har kunnat bota. Så att vi tänkte att vi ska göra lite tester. Mm. Ska vi börja med att göra ett litet prestandatest på Raspberry Pi 3, den gamla? Ja. Så ser vi hur snabbt den kan hantera saker CPU-mässigt. Och nu hörde ni ett pling i bakgrunden. Det är vår Lametric som räknar hur många likes vi har på Facebook. Och så har vi en, visar vi när vi ska äta tårta nästa gång. Det är jätteviktigt. Så att när det plingar till i bakgrunden så är det någon som har likat oss på Facebook. Så fortsätt gärna göra det. Vi tycker om att ha många följare där. Men vi tar och kopplar in en Raspberry Pi 3. Så ser vi hur... Hur den presterar. Hur den gamla versionen presterar först. Och sen så kör vi samma tester på den nya. Vi kommer ju inte ha tid att köra jättelånga avancerade tester, så att vi gör ett litet benchmark på processorn. Spännande att se om den botar. Ser lovande ut. Ser lovande ut, vi kan kolla på skärmen. Nu är det alltså den första versionen av Raspberry Pi 3 som vi har startat. Sysbench är ett prestandatestprogram som man kan ladda ner via apt-get. Så vi startar det och så ser vi hur snabb 3 är. Det här tar mellan 1 och 2 minuter. Har du kommit in några mer frågor? Stöder den Dolby Atmos? Dolby Atmos. Ingen aning faktiskt. Vi får googla lite. Jag har inte ens hört talas om Dolby Atmos. Någon annan som vet vad Dolby Atmos är? Nej. Det låter ju som något... Här man blir ljud. Ja. Ja. Okej. Okay. Så ska man använda Pine som mediaspelare så kanske det är relevant. Mm. Så att ska man använda Pine som mediaspelare kan det vara relevant med Dolby Atmos. Men vi har inte hört någonting om att det skulle vara, finnas stöd för det. Det är fortfarande samma GPU, så att, sannolikt är det inga direkta förändringar på den fronten. Och den klarar fortfarande inte 4K-video så vitt vi vet. Men vi har inte testat. Drar den mer ström? En annan fråga. Mycket bra fråga. Det kommer vi till. Det kommer. Vi får egentligen köra om testerna sen och så mäter vi strömförbrukning. Ja. Vi börjar här så får vi se vart det leder. Ja, vi kopplar in strömmätningsgrejen när vi kör testerna på B+ och sen så gör vi om det på den här. Någon kan gå och hämta våran strömmätningsgrej. Så har vi den redo till nästa test. Vi mäter ju energiförbrukning på våra Z-Wave-prylar så att vi ska veta hur mycket de drar, och vi publicerar även det på zwave.se. Det är för att ni kunder har frågat efter det, så vi försöker ju göra som ni... Ja, ta fram den informationen som ni efterfrågar. Några fler frågor? Hur mycket snabbare är den? Har du dykt upp? Det kommer vi att få svar på nu.
Det där testet ser konstigt ut. Ja. Det står att vi har kört i 400 sekunder men vi har pratat i drygt en minut. Så jag tycker att vi stänger av den här och så kopplar vi en energimätning och så kör vi om testet. Ja. I rena siffror så är den nya pajen ungefär 17% snabbare. Men i och med att den har bättre värmeavledning så kommer den inte att vad ska man säga, sänka hastigheten på CPUn vid hög belastning på samma sätt. Och det gör att den reella skillnaden kan vara lite högre. Ytterligare en fråga. Finns Raspberry Pi 3 Premium Kit med 3B Plus än? Nej. Vi har bara... Repetera om det kanske var någon som inte hörde. Ja. Finns Raspberry Pi 3B Plus i något paket än? Nej. Det finns bara... löst än så länge. Vi har faktiskt lagt in den i vår egen paketkonfigurator så att man kan köpa den med minneskort. Där vi plockar själva då, det vill säga. Ja. Det går. Sen är en fråga till. Mm. Receptet på pajen. Mm. Det skulle jag tro. Receptet på pajen är sannolikt en affärshemlighet i och med att vi har köpt den från bageriet här bredvid. Det lokala bageriet som heter... Edens bageri. Edens bageri i Johannelunds centrum. De är väldigt bra på att göra hallonpajer. Men vi har ett bra recept på hallonpaj som vi kanske kan lägga upp. Ja. Nu har vi startat upp igen och så mäter vi energiförbrukning. Syns det? Nej, det är från andra hållet. Vi lägger den ner. Just det. Just nu har vi pajen i idle då, som det kallas när man inte gör något med den. Och då ligger den på 4,5 watt. Och det här är alltså den gamla... Jag har hunnit starta. Nej, jag har inte alls. Nej. Ja, det är alltså den gamla pajen vi har nu då. Ska vi se vad som händer när vi kör igång. Nu ligger vi på 100% belastning. Just. Vi startar om testet. Men nu är vi igång igen. Kommer vi eventuellt se att det går ner lite grann så småningom när CPUn blir för varm? Fler frågor. Det var väldigt kul med så många relevanta frågor. Någon i publiken som har frågor? Nej, vi har svarat mycket. Vad kan man använda Raspberry Pi till då? Om man bara ska prata generellt om Raspberry Pi. Varför ska man köpa en Raspberry Pi överhuvudtaget? Ja, det är många som köper och inte riktigt vet vad de ska göra med den egentligen. Sen kanske det tar några år innan man kommer på något användningsområde. Men den kan ju läsa av sensorer och man kan spela spel på den och lite allt möjligt sånt där. Så att, Minecraft-server? Ja. Styra smarta hemmet med... USB-dongel eller en inbyggnads- eller instickskort som heter Raspberry. Många som kör, det finns ju färdiga distributioner som man kan använda för att köra Home Assistant till exempel. 3D-skrivare. Ja. 3D-skrivare. Octopi. Ja. Känner jag inte till. Nej. Print 3D-skrivarserver. Den energiförbrukningen ligger runt 7 watt. Så att den har inte sjunkit. Nej. Se om den är färdig snart då kanske. Ja. Nu! 93, vi kan titta här på skärmen igen. 93 sekunder tog det här prestandatestet på gamla Raspberry Pi. Så vi stänger av här och så byter vi ut till den nya Raspberry Pi 3 modell B+, och så ser vi om det går fortare och hur mycket energi det drar. Vad drog den när den idlade? 4,5 watt. Så att det var inte jättemycket mer. Nej, det ökade med 50% ungefär då. När vi gjorde full belastning. Och värt att notera är också att 2,5 ampere är ju... det rekommenderade att ha som spänningsmatning, men åtminstone den gamla pajen har ju egentligen inte varit några problem att köra på mindre heller.
Vi får se hur den här nya ter sig. Jag låter den stå en liten stund så ser vi hur mycket den här drar när den... Mm. Så, det ser ut som den drar lite mer då i idle. 5,4, 5,5 någonting. En watt mer ungefär. Ja. Då startar vi prestandatester på nya Raspberry Pi 3 modell B+. Går upp till nästan 9 watt direkt. Så vi hoppas att det går fortare också. Så att den inte bara är ett bra värmeelement. Inga fler frågor som har kommit in? Jo, hur ser det ut med alla ljudhattar? Fungerar de till den nya pajen? Vi fick fråga då hur det ser ut med alla ljudhattar. Jag antar att vi tänker på Hi-Fi Barriers i första hand som vi säljer. Sannolikt så ska det fungera, men vi har inte hunnit testa. Nej, som vi sagt tidigare så är det troligtvis samma processor som tidigare, bara att den har högre korkfrekvens, så att troligtvis så ska det fungera utan problem. Mm. En fråga om hur vi mäter strömmen. Vi mäter den på primärsidan alltså? Ja, gör vi. Inte på 5 voltssidan? Nej, vi mäter på... Vad är skillnaden? Nu mäter vi på 230 voltssidan hur mycket själva nätaggregatet drar för att orka driva pajen. Och det var det som var enklast att göra här nu. Så att vi har en officiell Raspberry Pi-adapter som levererar 2,5 ampere, 5,1 volt. Nu var prestandatesterna klara. Mm. Så vi kan se på skärmen att det tog 79 sekunder istället för 93. Nu ska vi se huvudräkning här då. Huvudräkning med mobil. Ja, jag orkar inte. Ungefär 15% snabbare. Mm. Vilket ja, var vad vi förväntade oss. Ja. Och nu då? Nu ska vi se om vi har sålt några fler här kanske. Det är lite roligt. Spänningen stiger. Spänningen är stor. Några till har gått. Har vi några fler frågor? Ja, vi fick ju bara 150 stycken här i första leveransen för några dagar sedan. Vi säljer rätt många tusen pajer per år totalt. Men första leveransen till Skandinavien var rätt liten. Så att vi är glada att vi har fått en så stor del av den. När de här första sändningen tar slut, hur lång tid det tar innan vi får nästa, det vet vi inte. Förhoppningsvis så kommer det fler redan nästa vecka. Ni får ju inte glömma att gå in och kolla på vår Facebook-sida, för vi har gjort en liten unboxing när vi fick in leveransen. Och har ni några minuter över så kan ni alltid dyka förbi oss i Johannelund och äta lite hallonpaj. Det finns mer hallonpaj. Ska vi visa upp den här? Mm. Underverkligt. Riktig hallonpaj som vi firar internationella pi-dagen med. Mm. Kan man vara fler anslutna till en Minecraft-server med den nya än med den gamla? Det vet vi inte, men... 17% fler. Ja. 17% fler om det bara är CPU-mässigt. Men antagligen så är det väl minnesmässigt som det spelar roll också. Och den har inte mer minne, den har 1 GB minne. Ja. Men jag har inte hållit på med Minecraft. Inte jag heller. Så att vi kan bara gissa där. Och jag tycker inte om att gissa, det är bättre att ha hårda fakta. Vi ska inte göra test. Börja spela Minecraft på kontoret. Ja. Ja, det kanske är en kommande film i sådana fall. Mm. Spela Minecraft och se hur många användare det krävs för att sänka en Raspberry Pi som en Minecraft-server. Mm. Har de inte förbättrat botningen av den? Nätverksbotningen och USB? PXE. Fråga var om de har förbättrat nätverksbotning och USB-botning. Vi vet inte.
faktiskt. Jo, det ska de ha gjort. Det, vad jag förstod från deras inlägg på raspberrypi.org så fanns det lite buggar i den bootfunktionen som de har åtgärdat, och sen har de aktiverat den funktionen från scratch så att säga, så att det ska vara lite enklare att komma igång med. Mm. Bra svar. Fler frågor? Några fler förändringar i Det har vi ju vidrört lite grann redan tror jag, men de har bytt spänningsregulator vad jag förstått i den för att den ska vara lite bättre då. Bort med den, det är en gammal paj. Ja. Den sitter nog här någonstans. Ja. Kan det vara den där kanske? Bredvid. Det ser ut som en diod antar jag. Ja, bredvid USB-porten den. Ja, är det en diod? Där. Det är en diod. Oj, vad stor. Likriktad diod, ja. Är det transient skydd? De har samma kameraport och samma displayport, så man kan använda gamla kameran och man kan använda... Jo, just det. Ljudchippet har de förbättrat. Eller de har lagt till en transformator som filtrerar bättre. Så att ljudet på 3,5 mm porten ska vara bättre än tidigare. Och det säger egentligen inte så jättemycket eftersom att ljudet tidigare var väldigt dåligt via 3,5 mm porten. Nu kanske det är helt okej då, med andra ord. Ja. Det återstår att se. Inga fler frågor? Bluetooth, ny, 4.2 jämfört med 4.1, vad är skillnaden? Frågan var vad det är för skillnad mellan blåtand 4.2 som det är nya pajen jämfört med 4.1 som det är gamla. Det är nyare. Ja, jag vet faktiskt inte exakt vad som skiljer mellan de versionerna. Nej, jag har inte läst specarna heller så jag har ingen aning faktiskt. Inga fler frågor? Då säger vi chip från M.nu och tack för att ni har varit med och tittat på vår livesändning.